Kommer ni ihåg kongressen 2014? Kommer ni ihåg meningen "Nu växlar vi upp vårt internationella arbete"? Om inte, så var det jag lovade er på kongressen. Och nu är det faktiskt upp till bevis. Vad har vi gjort? Jag får ofta frågan om varför Byggnad ska engagera sig för byggnadsarbetarnas villkor i andra länder. Svaret är rätt solklart. Men i Qatar, ett land där vi inte släpptes in 2013, åren går, där dör arbetarna på byggarbetsplatserna i samband med arenabyggen inför fotbolls-VM 2022 och har under resans gång ständigt behandlats som slavar. Amnesty och den globala fackföreningsrörelsen slår larm. 2016 blev det äntligen verklighet. Efter ett mycket slit, många resor, så skrevs äntligen ett historiskt avtal mellan FIFA och det globala facket för bygg- och träsektorn BWI. FIFA erkänner sitt ansvar för att mänskliga rättigheter ska respekteras vid byggnationen av deras evenemang. Så vad hände? Jo, BWI med Byggnads i spetsen, som påverkade en hel idrottsrörelse både i Sverige och internationellt, skedde genom att ge FIFA ett stort rött kort. I Europa är debatten om klimatförändringarna som hetast inför klimattoppmötet i Paris i november 2015. Facket kräver klimaträttvisa och vi tar fram ett globalt ställningstagande tillsammans med BWI. I Sverige deltar jag på klimatmanifestationen Tillsammans för klimatet. Klimatkrisen är en rättvisefråga och vi måste göra detta till en del av den fackliga kampen. Vi behöver kraftfulla investeringar för att hejda klimatförändringarna och bygga ett mer hållbart samhälle. Satsningar som också skulle skapa tusentals nya jobb för våra medlemmar. 2016 och påverkansarbetet på idrottsrörelsen börjar ge resultat, även inför fotbolls-VM i Ryssland. Men samtidigt smäller det till ordentligt i Sydkorea, förtrycket och korruptionen slår nya rekord och över 1 miljon ger sig ut på gatorna i protester. Återigen är vi på plats och visar vår solidaritet med de som bara kräver sina mest grundläggande rättigheter. Stoppa machokulturen goes global och Byggnads går i bräschen även i sin egen organisation. I november 2017 i Durban antar BWI på sin kongress att globalt arbete för ökad jämställdhet ska ske genom att vi nu tillsammans ska stoppa machokulturen. I Sverige arbetar vi byggnadsarbetare sida vid sida med kollegor från hela världen. Därför vill vi att EUs regelverk ska ge alla samma rättigheter och kollektivavtal oavsett nationalitet. Genom vår europeiska federation har Byggnads påverkat EU-förhandlingarna och att Sveriges regering drivit en tydlig linje för utstationerad arbetskraft. Det här måste vi känna att vi har varit med och påverkat. Det här ska vi vara väldigt, väldigt stolta över. Men kampen behöver fortsätta. Segrarna har varit många sedan 2014, men vi står än så länge bara mitt i steget. I lönedumpningens globaliserade land ställs byggnadsarbetare mot byggnadsarbetare och så här kan vi inte ha det. I en globaliserad värld där jobbmäklare dammsuger världens länder på arbetare måste vi alltid skrika i protest när vi får nys om att byggnadsarbetare får slita under slavliknande villkor. Oavsett om det är i Qatar eller Ryssland eller någon annanstans. Eller kanske till och med här hemma i Sverige. Och glöm inte, fackligt arbete är gränslöst och nödvändigt. Och här är Byggnads viktigt. Vi är inte bara världens starkaste fackförening. Vi har förenat byggnadsarbetare i över 100 år.
Och det betyder inte lite. Vi behövs där ute. Vi behövs allihopa. För det är ett av våra absolut viktigaste uppdrag.